Vad är psykisk sjukdom, så kallad patologi? Patologi består av och härrör från 3 primära orsaker. Fel kunskap och inbildningar, rädsla och bristkänslor. Det vill säga en känsla av att man saknar något. Fel kunskap och inbildningar är den mentala delen av patologi. Rädsla är den sociala delen. Och känslan av brist är den naturliga eller inneboende delen av patologi. Så ja, patologi är på många sätt naturligt och normalt. Och det är anledningen till att alla människor är i behov av psykterapi. Och att varför grundskolan bör erbjuda detta. Sättet att hantera och behandla patologi är med rätt kunskap. Utan kunskap är det omöjligt att hantera eller bota patologi eller våra kulturella problem. Men med rätt kunskap löser sig problemen av sig själva. Den naturliga känslan av brist kan antingen leda till psykisk hälsa eller till patologi. Den naturliga känslan av brist existerar för att upprätthålla ömsesidigt stödjande. Känslan av brist härrör från att individuella människor är specialiserade, ämnade för särskilda funktioner och syften i mänsklighetens organism. Detta gör det omöjligt för individuella människor att vara helt självständiga. Och varje försök att bli självständig kommer bara leda till att känslan av brist och fattigdom ökar. Detta gör då att begär, själviskhet och hänsynslöshet ökar. I extrema fall ser vi isolerade män som rövar bort tjejer och håller dem inlåsta i ett försök att fylla sitt inre tomrum och brist på kärlek. Syftet med den inre känslan av tomhet är att mobilisera människor till att vara sociala och stödjande. Eftersom individuella människor är specialiserade är de därmed även nödvändiga för att stödja samhället till rätt balans. Detta stöd kan se olika ut. Det kan vara undervisande, underhållande, försörjande och så vidare. Men vad är det som hindrar att det här sker? Vad är det som gör att människor blir mindre sociala och mer hänsynslösa och egocentriska? Orsaken är att människors specialiseringar även gör dem partiska. De kan ofta inte se värdet i andra eller sig själva. Specialiseringar gör även att människor har olika smaker, preferenser och talanger. Men dessa smaker, preferenser och talanger känner ofta motvilja mot det motsatta eller avvikande. Samtidigt känner människor avundsjuka inför många andra människors talanger och självförakt för de inte begriper syftet med sin egen existens i mänsklighetens organism. De känner med andra ord inte att de duger. Särskilt inte när samhället övervärderar vissa specialiseringar och undervärderar andra. Detta är orsaken till att fel kunskap och inbildningar är så destruktivt. Och att psykisk hälsa nästan helt och hållet hänger på rätt kunskap. Det är bara genom förståelse om den objektiva verkligheten som du kan övervinna partiskhet. Allting är beroende av ömsesidigt stödjande. Våra kroppar skulle inte fungera utan små organismer i våra kroppar som hjälper oss. Utan ekosystemet som stödjer oss skulle vi inte heller kunna existera. Och samma princip gäller de individuella medlemmarna i mänskligheten som helhet. Mänskligheten kan liknas vid en organism och vi som individer utgör dess olika organ och celler. Vissa människor utgör mänsklighetens hjärna, andra mänsklighetens hjärta, andra mänsklighetens lever, dess fysiska lemmar och så vidare. Människor är som olika växter som behöver olika näring under sin uppväxt för att kunna växa rätt. Men istället för att ge rätt näring och stöd börjar föräldrar och omgivningen att klandra individen. Föräldrar tror för mycket att deras barn kommer bli som de själva, men det fungerar inte så. Barn kan få helt andra specialiseringar av naturen än deras föräldrar. Så barnet eller individen börjar finna omgivningen fientlig istället för accepterande. Och detta ökar inbildningar, fantomhot, rädslor, bristkänslor, manipulering, hänsynslöshet och så vidare. Och i slutändan ökar detta även partiskheten och försöket att använda sin specialisering för att bli självständig och fri från andra istället för att stödja omgivningen och samhället. Det är ett strävande i fel riktning. Vi kan bara känna oss rika och tillfredsställda när vi har någonting att tillföra med och ge till andra. Men när vi använder våra specialiseringar enbart för att skydda oss själva,
så ökar vår känsla av brist och onöjdhet. Samma sak när människor försöker överkomma sina specialiseringar och bli någonting de inte är ämnade för, bara för att samhället och rådande normer värderar något annat. Så patologi är felaktig kunskap och inbildningar som ökar social rädsla. Och denna psykiska ohälsa orsakas av fel utbildning och andra människors patologier som blir en ond cirkel. Och psykiatrins olika symptom är inget annat än en serie mänskliga specialiseringar i överdrivna uttryck.